ser vi Anton. Och sedan går vi in hit, spanar in Antons vi ett folkhäst. Sen går vi sidan till vinsten här för en snabbt titt på hyren där. Sedan går vi in hit. Kollar lite på marsvin här. Hej på dig, Sotis. Hej på dig, Kolan. Och här går vi och kollar lite på min duk där, träduk. Den går upp ända dit. Min diskolampa där. Mm. Kan vi gå ut härifrån? Mm. Ut. Och sedan tar vi lite snabb titt på garderoben här. Och sen går vi hit. Håller på vår skärmsläckare. Det ändrar bilden lite då och då. Mm. Kan vi gå vidare? Ta en titt på tre Greklandskort. Lite snabbt sådär. Nu tittar på min mamma. Min mamma och pappas spargris. Går vidare hit. Kolla på min ögonkeps. Ett par ögon. Sen kan vi kolla här lite när jag filmar. Mm. Vad vi göra. Och sen så går vi hit. Och den här lite. Äppelpajen som ungefär är halv. Sedan går vi hit. Kolla på lite skivor där. Och en bok. Och sedan kan vi gå in hit. Och så kollar vi lite på tv här. Och sen så går vi vidare. Tar en titt på hjärtat här. Och sedan så kan vi ju kolla lite här. Hörhinken där. Och sen så går vi in hit igen. Och i mitt rum alltså. Och kollar lite på min radiobil och min dinosaurie. Och sen ska vi gå hit. Kolla lite där snabbt. Sen kollar vi lite här på mina gosedjur. Och sen går vi hit och kollar på mina slängda kläder bara här. Och sen så går vi vidare. Här kollar vi på min panter. Sen så går vi hit, kolla där, på den där kaffesaken där. Sen så går vi